Johnny. Fan! Helvete! Fuck you! Vad fick jag upp här? Det var inte så smart av mig, vet du. Nej. Hörru, hörru! Nej, jag har nu så så. Åh jävlar! Nej. Jag ser ju. Hej. Stay out of my way. Hej. Jävlar! Shit! Jävlar! Jävlar! What the fuck? No. Oh shit.